Det här är slutaudition i Idol och vi befinner oss mitt i gruppmomentet där det nu har blivit dags för nästa grupp. Och det är, ja, ett klassiskt pojkband. Ja, men alltså, vår grupp här har vi lite guldpojken här, va? Vår lilla sångfågel. Sen har vi Harry Styles som får alla damer. Sen har vi Felix här. Han är ju den här svärmorsdrömmen. Och i handet har vi William. Den oskyldige guldpojken som har såna här sjuka toner. Vi kallar oss själva för Swagstreet Boys. Istället för Backstreet Boys så blir det Swagstreet Boys. Så det är... Eftersom vi är lite ett boyband liksom. You are my fire, the one desire, believe when I say. Det är värsta boybandet som står framför mig här, känns det så. Yes, Swagstreet Boys. Så då ska vi ha sjukt höga förväntningar här nu då. Ja. Vi kör. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best shoes. I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer still no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Alltså, ni är så söta, ärligt talat. And you know it. Fast ja. Man måste ju vara mer än bara söt för att överleva som artist. Det ser lite skojigt ut alltså. Alltså det här framträdandet, det var fint, det var gulligt. Men det är inte fint och gulligt vi letar efter, utan vi letar ju efter liksom hög kvalitet. Ni har mycket att arbeta på när det kommer till stage presence. Jag tyckte Felix var starkast, för du såg mest bekväm ut. Nästan alla andra såg lite awkward ut. Ja, vi får väl helt enkelt snacka ihop oss. Ja, tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack. Okej, hur gick det där då? Alltså, de sa ju att vi var söta. Men vi är gulliga. Så gulliga söta. Det var väl lite svajigt med scenspråket och så, men... Ja, vi får se helt enkelt. Om en stund så får ni beskedet. Och ni får lycka till, får se hur det går. Tackar. Tack så mycket.